Jag känner mig redo! Det är bara vi! Okej gänget, hur känns det? Vi är först! Hur känns första hinder? Klarar du den? Ja, vad bra. Den här kan vara svårigheter. Dra i magen bara. Fladderlappen, dra i magen! Och den fastnar du! Varför fastnar du? Jäkla fladderlapp! Okej, då så. Utmaning. Ja. Så här så. Bra där, grymt! Det har du där, det är inga problem. Så ja, upp med benen där, så ja. Där har du det. Grymt! Så ja. Så är ni framme. Får jag fråga er, är det någon utmaning på detta? Nej. Ja, det var enkelt. Ja, det var enkelt. Klara, färdiga, gå! Utgången är ju given på förhand, men ja, vi kör väl en tävling i alla fall. Hjälte mot skurk. Oj, hjälten vann. Det var ju förvånansvärt. Hoppsan då. Det var det ju ingen som hade trott. Ska vi se, nu följer vi med här som inte får själv. Åh, vad jag filmar bra. Filmar du bra? Nej, jag filmar jättebra. Jävla fladdelapp! Åh, oj, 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 aj, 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 aj. Ja, kom igen! Kämpa på nu! Jag tar in på den nu! Hade inte Captain America varit anabola säger en dålig förlorare, men titta den där saken! Titta den saken! Ja, kom igen, kämpa på! Jag bara över. Va? Stopp. Gör det en gång till, kom igen! Här, jag dör! Bra Helen, du är grym! Ja. Och där är jag. Detta är nog tredje hindret. Tar två. Bra! Du är duktig pojke. Flyer efter, tar två. Jokern är smart, så ta en. Snart, vad säger du? Snart i mål! Ja, vad är helg! Ja, det är bra.
Det känns betryggande snart i mål. Om 5 kilometer alltså. Varför gör de på detta vis? Varför är de då? Varför gör de? Kaptenen Jåken är vassare än dig. Ja, vad är detta kapten? Det var högst ovanligt. Bra Jåken måste jag erkänna faktiskt. Det bär emot att säga det, men det var bra gjort. Ja, det... Bra Isabel, jag kväll här till bilen. Han tar 2, titta! Han är duktig den pojken. Härligt! Tack och lov. Jag säger som Jesus i kurs. Halleluja. Det menar du, eller vadå? Välkomna siesta. Jäkla slanga. Jag slank igenom. Vad tycker du om hindret då? Det var en rörande upplevelse. Det var inte bra. Duktig du. Bra Pia! Du är grym! Fantastiskt bra jobbat! Hoppasigt. Går du före? Akta, stanna på sidan. Det går snabbare nu. Bra. Du slang igenom mig! Rappen är väldigt lustig. Han slang igenom mig. Det var skit också, jag lovar dig. Över den pinnen va? Genom. Balansgång, ja. Här har du balans ju, titta. Bra Pia, du är grym! Här är vatten ju! Det var någon som längtade efter vatten. Bra! Ja, bra båda två. Ni är grymma. Ja,
den rörde. Hur går det, fladderlapp? Men ta det i den grejen nu. Tror jag. Grymt! Okej, fladderlappen, visa den där kunskapen. Kan du filma? Jag ska bara filma han, fladderlappen. Men! Fladderlappen! Det här kan du liksom håller på utan problem liksom. Det var inga, det ser jag med en gång. Det är inga problem för dig. Du vill bara ha spänningen. Akta kjolen bara, lyft kjolen. Lyft. Balansen. Nå, ser du inte vad fin jag är? Jag gjorde mig jättefint för din skull. Eller hur? Jag gjorde mig jättefint för din skull. Nej, men skojar du? Det här är inte gjort för tjockis här. Hallå? Hur gick det så här? Kolla, den tjockis här har fastnat redan. Han har fastnat. Tack Jesus för att du ger mig lite vatten. Och du ger vatten till fladderlappen. Bra där, kommer så väl. Bra! Bra Helena! Aj då. Vad tjocka de var. Ja. Ja, det. Aj, kocka de här. Hur gick det? Ja, ah, det... Nej, det gick inte. Bra Helena. Snyggt jobbat. Snyggt jobbat. Det ska vara över. Ja. Nej, den ska över. Ah, vad grymt. Du är grym. Jag har aldrig gjort detta. Fy fan. Filmar du? Bra.
Ja. Inga problem. Både fem bara. Halva loppet har gått. Fan vad trött jag är. Ja! Ja. Hon fyllde i år igår. Titta upp. Så ja! Så här har vi några personer som har fuskat. Mycket betyder att de är bänkade. Heja! Heja! Hopp! Hopp, hopp, hopp! Nej, precis. Inga utmaningar för dig. Studio 2 fladdar uppe. Det är bra. Du tar en mer än mig. Alla tar en. Har fladdar uppe en, tar två, titta. Ja, det har blivit riktigt utmanat. Så hade jag nog till och med kunnat ta för hela. Varför gillar du inte det då? Du måste någon utmanare för att visa att du kan ta fyra. Ja. Okej. Du kan briljera ändå, eller? Mycket bra teknik. Åh, lite vatten där sen. Åh ja. Grym bra jobbat. Så ja, det är framme. Åh ja. Fantastiskt bra. Bra. Tävla mot Captain America. Kom igen, tävla mot Captain America. Ni ser ut som Spiderman. Faktiskt. Ni ser ut som Spiderman. Ja, men benen har skrivit jobbet. Han börjar bli lite mörkblå, min mötande. Du är grym, Helena. Fy fan vad grym du är. Respekt. Jag ska också göra det. Fantastiskt. Jag ska vara helt ärlig. Så är jag inte så tuff längre. Helsike vilka värme. Och vilka backar. Vilka utmaningar. Det är verkligen hell run alltså. Jesus.
Ja, du förtjänar på. Får jag fladdla? Jävla klänningen! Kändes det bra? Han har gått ner 10 kilo, det är därför. Det är inte bra fladdelat. Nej, jag blev knäckt. Ja. Eller det var det jag inte blev. Grenen knäckte dig istället. Oj. Det kan du göra, Parko. Björnspår. Björnspår. Det finns björnar här ju. Fallträd, ja. Ja, ska du filma? 4,6. Ja. Så. Ska du ner? Upp. Vad hände? På en däck står det. Vad ska man göra under? Den rullade på, eller? Ja, det är okej.
kolla. Tyngre däck har jag ju med såklart. Ändå är jag före. Det ser du väl. Du ser väl mitt i dubbel så bäst som mitt. Hej, hopp! Hopp, hopp, hopp! Första gången idag så är Jåken före Batman. Han var grymma ni är. Bra Helena, du är grym. Hur går det Isabel? Du har inga problem med det. Jag får bara skjuts. Bra Helena. Ja, det kan vi göra. Han är Jonathan. Batman, han föll ihop. Han är däckad. Hur går det Jocken? Jo. Titta här, hej! Hallå, men vad? Ja, jag ser det. Jajamän. Alltså jag är däckad nu. Hur är det? Jag har däckat. Jag har däckat. Mina damer och herrar. Jag har däckat. Oj, fina. Ja, oh, det var så man skulle göra. Ja, ja. Okej, okay, det var grejt. Där ja. Jobba på headrun. Ja, det är vackert. Han är slut. Nej, sånt där får vi inte ha, vet du. Tjejerna klarar hindret. Helt riktigt. Ja, jag är upp igen. Hebbe? Jag har klarat alla utan denna. Det är helt igen. Fan alltså. Walk of shame! Walk of shame! Ja, ja. Här går en nyslagen joker faktiskt. Allvarligt. Jag får börja träna. Kom igen då, kör då. Nu filmar jag.
Jajamän! Bättre kullerbytta mitt! Ge mig medaljen! Åh, tack så hemskt mycket! Tack, tack! Har vi! Tack så mycket, Hellround! Hur känns det, gänget? Mycket bra, mycket bra. Jag blir förnedrad det sista.